Donald Hui scrive, tratta un altro trick som A, inte är definierat för x är lika med Hui. Så, A, x får inte vara Hui. Det är den som den säger. Så, jag skriver så här bara P av x, det spelar ingen roll vad som finns där, det kan vara 0 eller sånt. P av x, det ska vara polynom. Och här är det viktigaste. Så när den får inte vara x. Det här är ett till exempel. Det är mitt exempel. Jag säger så här. Ett exempel kan vara minus 14x till exempel. Jag hoppas det, att det är det. Om det är x är 7 där, så har vi 2 gånger 7 gånger 7. Och x är 7 här, 2 gånger 7 gånger 7. Och det är sant. Så det finns olika. Det får ni bestämma de andra. Det räcker med två exempel från mig. B. Vad säger den? Antar värdet 0 för x är lika med 7. Det betyder att det spelar ingen roll den här. Men här är lika med 0. Så kan jag x subtrahera med 7. Det kan vara ett exempel. Men jag skriver q av x får inte vara 0. 2x upphöjt till 2 subtrahera med 14x dividerar med q av x. Men q av x får inte vara 0. Varför det? Därför 0 dividerar med någonting är 0 ändå. Det är samma sak här. Så vad säger det? Antar värdet 0 för x är lika med 7. Så det måste vara täljaren som är 0. Inte nämnaren. När en täljare, nämnaren är 0, det är ej definierat som vi har gjort i. Vi tittar på C. Ser C här, inte är definierat för x är lika med positiv negativ 3. Så har vi, ja, p av x igen då, dividerar med x upphöjt till 2, subtraherar med 9. Det kan vi ha positiv och negativ 3. När vi läser den här är positiv och negativ 3. Ni kan naturligtvis hela tiden göra så här. P av x dividerar med 2x upphöjt till 2 subtraherar med 18. Det går bra också. Och sen för, ja, det får ni bestämma de andra mer. Ska vi ta D? Ser D? Är det definierat för alla x? Så. P av x dividerar med q av x. Och x får inte vara, nej, q av x får inte vara 0, säger den. Och vi har q av x till exempel, så p av x dividerat med till exempel x upphöjt till 2 plus 9 till exempel. Det räcker. Jag fick tänka där. Så det spelar ingen roll som sagt. Så länge ni har en konstant här. Så 2x upphöjt till 2 adderar med en konstant. Så länge k är större än 0. Större eller lika med 0. Det är också okej när k är 0. Ja. Därför den aldrig blir jo, nej, större än 0. Förlåt. Jag ser nu. Jag ser nu att det går inte. Nej. Jag kan inte ta fram min. Så. Större eller lika med 0. Det får inte vara 0. Annars den här
om jag har x som är 0, sen k är 0 också, då blir det 0 här. Men den måste vara större än 0, 1 till exempel. Och det här är hela tiden positiv, det spelar ingen roll x är negativ, så kvadrerar vi den. Det blir positiv. Jag har en bok som de har bara använt plus 9. Jag har använt minus 9. och allmänt då, som jag har sagt här. Jag skriver en gång till. P av x dividerar med 2x och upphöjt till 2 adderar med k. Så att k är större eller lika med 0. Jag fick tänka där. Så.